Där är nu ända nere. Nu bara se så blir helt rakt. Hej allesammans, mitt namn är Isak Udén och idag står jag här med min kusin Melker. För idag är ingen vanlig dag. Vad ska vi göra idag, Melker? Vi ska bygga en kickbike till mig. Precis, vi ska bygga en helt ny kickbike till Melker. Han har varit på läger här i Vikbolandet Skotrar nu 4 lördagar på rad och jag har lovat honom en ny kickbike. Och idag har det egentligen blivit dags att bygga ihop den. Mm. Är du taggad på att bygga ihop den eller? Ja. Ska vi börja med att visa delarna då? Så får du hålla upp där. Ja. Oj, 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 vilken bräda. Han kommer köra med ett Striker Lux-däck. Det är ett riktigt bra däck att köra med. Så den här kommer vi ha som bräda. Ska vi gå vidare och visa nästa grej då? Så där har vi däcken vi ska använda. 2 Striker Lux-hjul i riktigt häftig färg. Tycker du de är snygga eller? Ja. Ja, jag tror de kommer bli skitsnygga. Det är som liksom lite gult gummi blandat med svart. Kom igen nu, Melker. Kommer en smash and crash med Melker. Yes, nu har vi styret här till kickbiken. Melker har öppnat det. Vi har handtag som matchar perfekt till hjulen. Ett svart styre. Vad är det här för något? Lite olika hål och grejer, va? Ja. Precis. Tror du det här kommer bli snyggt då? Ja. Är du taggad på att bygga ihop den här då? Ja. Okej. Okay. Då ska vi kolla. Vi har en del kvar här att öppna. Ska jag öppna den eller? Ja. Då ska vi se här. Vi har 2 grejer till också. Ja, just det. Du kan ju ta dem så länge då så försöker jag få upp den här. Här har vi själva klampen till kickbiken. Och som ni kan se så är den helt gul. Så den här kommer synas jättebra. Så vi har en gul klamp. Den kommer matcha perfekt till hjulen och handtagen. Det här kommer bli riktigt snyggt. Här har vi en Striker Lux Fort. Jättefin svart. Passar till kicken. Och sen har vi ett Scoot World headset. Yes, nu har det blivit dags att börja bygga kickbiken här. Och det första vi ska göra är att sätta på headsetet och framgaffen. Så jag håller på att skruva ut den här skruven här nu. Så vi ska få bort den här IHC-kimmen som den kallas. Så Melker håller på att öppna headsetet. Så du ska lägga i dem. Så där, perfekt. Du kan ta ut den där svarta brickan under där. För den är inbyggd som på den här gaffen. Så den där behöver inte. Och så lägger du den där på här. Snyggt. Ja, sådär ja, med den här böjda delen uppåt. Sådär. Nu ska vi ha en smalare sån här bricka. Sätter vi bara på den. Sådär. Och så sätter vi på våran IHC-kim. Så nu får man skruva på ordentligt här. Ska du dra åt det sista? Jag håller här så spänner du. Så, det där räcker nog. Man får inte dra det för hårt, då kan man dra sönder. Men jag brukar alltid dra det ganska hårt första gången eftersom det alltid gängar upp sig sen när man kör. Sen gör man bara så här nu, att man sätter på sin topcap. Så där. Så nu har vi satt på headsetet och forken. Vad ska vi sätta på nu? Hjulen? Ja. Den här bulten. Det här blir bra. Se om du får i det. Jag håller i kicken. Där. Där kom den. Då ska vi bara sätta i den här och spänna åt. Det blir jättebra. Nu ska vi se om det snurrar bra då. Ja, det här snurrar ju. Alltså det här snurrar hur bra som helst. Man brukar säga att det ska snurra ett halvt varv. Så jag ska testa att dra åt det lite till. Och hjulet snurrar ju också superbra. Och det här kommer ju bli så snyggt alltså. Vad säger du då, Melker? Är det här något du har sett fram emot länge? Ja. Ska det bli kul att köra en bättre kick tycker du? Ja, det skulle bli jättebra. Vad satsar du på för tricks då sen och lära dig? Åka ner för högsta rampen och tail whip. Tycker du färgerna passar på kicken då, Melker? Ja. Det ser riktigt snyggt ut. Jag tror till och med att den kommer bli coolare än Isaks kick. Lajka den här videon. Då har vi satt på båda hjulen och det blir hur snyggt som helst. De snurrar jättebra. Headsetet sitter åt. Nu ska vi bara sätta på styret så det är klart. För ni kan ju se här. Klampen. Handtagen sitter ju redan på. Så vi ska bara sätta på klampen här. Och sen på med styret så är det klart. Och alla som gillar Isaks nya bil kan ju ta och skriva i kommentarerna. Snygg bil, Isak. Vi sätter på styret. Så där hög kommer den bli. Då ska vi se hur mycket vi ska ta bort här då. 15 cm kan vi ta bort här. För man brukar säga att kickbiken ska vara precis här strax över handleden. Så nu kommer vi ta så han har ungefär 10 cm marginal. Så vi tar bort 15 cm. Shit, vilken sjuk kickbike. Det där blir ju mer som en skateboard. Tailwhip.
Yes, nu har det blivit dags att kapa styret. Vi har markerat vart det ska. Sen ska vi bara såga ett nytt spår här så går att klämma fast den med klämpen sen. Så nu ryker 15 cm. Så där, då var det kapat och klart. Nu ska vi bara fila av det här och sen ska du på kicken. Så är det klart. Sen har Melker en helt ny kickbike. Det här var den största klampen jag någonsin har sett. Jag måste visa hur jag ser ut nu när jag har stått och filmat svetsgrejer. Safety first. Nej, vi ska sätta på det här styret nu så får vi se om vi har mätt rätt eller om det varit alldeles för kort. Man vet aldrig. Vi ska se här först om vi kan få på det ordentligt. Där, nu är det ända nere. Då ska vi bara se så det blir helt rakt här. Sådär, och då är den klar. Så får du, nu är det din. Melkers egna kickbike. Melker, nu är kickbiken klar. Hur känns det att ha en helt ny kickbike nu då? Bra. Då har vi alla delar här. Då har vi först ett par Striker-antag i lite gulsvart färg. Striker Lux-styre. Striker Lux-clamp. Scoot World headset. Striker Lux-däck, Striker Lux-hjul och alltså den vart hur snygg som helst. Och sen har vi ju Isak Udén-merchen också, den finns på isakudén.se. Ja, ska du gå upp och köra ett testvarv nu eller? Kom igen, kom igen. Och 180 satt första försöket med nya kicken. Ja, då får vi se, helt ny kick, klarar han att droppa på den? Ja, det gör han. Och no foot flat. Så han ska börja med den här rampen och den fixar han ju utan problem. Och sen ska han gå upp och kolla nu om han kanske vågar åka ner för den största rampen idag. På tre så kör vi. Oh! Snyggt! Det där var jättebra. Det där kommer jag inte åka ner på. Jo, jag håller en gång till så sitter den. Nej. Men åkte ner så här, alltså på riktigt. Men åkte ner så här. Men nu har du ju testat en gång i alla fall. Det var ju jättebra. Det var jätteläskigt. Tre så kör vi. Snyggt! Den där var ju perfekt ju. Jag ska inte börja för då går man ner så mycket. Ja, men du kunde ju. 1, 2, 3 så kör vi. Supersnyggt. 2, 3. Kom igen nu. Nu har du gjort det 5 gånger. 1, 2, 3. Bra. 1, 2, 3. Wow. Yes. Vi ser då. Kom igen då. Ja! Snyggt! Härligt! Bra jobbat! Hur kändes det nu då? Bra! Vad var det där nu? Härligt! Gud vad kul! Ja, mormor, är du imponerad nu då? Ja, jag är väldigt imponerad. Tänka sig vad man kan lyckas med saker här i livet. Ja, med rätt förutsättningar så. Ja, så är det! Så är det! Ja, Melker, nu får du säga hej då till alla här då. Tack för att ni har kollat idag. Hej då!